TV4 fälls av granskningsnämnden, sände AI-genererad explosion som nyhet. TV4-nyheterna fälls av granskningsnämnden efter att ha sänt en AI-genererad bildsekvens som om den vore autentisk. I inslaget som handlade om en fängslad iransk forskare visades en explosion vid porten till Evin-fängelset i Teheran. Enligt experten Tal Hagin, desinformationsanalytiker vid Fake Reporter, är videon fejkad. Trots att SVT redan i juni 2025 slagit fast att explosionen är AI-genererad använde TV4 klippet på nytt i augusti utan att upplysa tittarna om osäkerheten. Det strider mot kravet på saklighet, menar granskningsnämnden.